Anders Lundin och Jonas Olofsson på kontrabas. Tack så mycket. Tack själv. Kom och sätt dig. Ja, det gör jag så gärna. Vad roligt att vara här. Ja, vad roligt att ha det här ska jag säga också. Ja, nu är vi klara med den delen. Och prata om problemet med blåbär. Ja, nu ska vi se. Problemet med blåbär det är att de alla är lika som bär. Ja, så är det ju. Jag håller med om att det är nog så att de är lika som bär. Men berätta om den sången. Det är ju kanske det som överbryggar. Jag har ju gjort barnlåtar förr och sen tillbaka så gör jag låtar utan förtecker, utan liksom, ja, bara låtar. Men det här är en låt som väl överbryggar. Det här är en låt som väl från början var tänkt som en barnlåt. Men sen så tyckte jag att budskapet var så allmängiltigt och mänskligt och sant. Mm. Så den fick vara med på skivan som kom nu i våras. Mm. Du, hur har det varit att göra den här skivan? Det är din andra platta. Ja, ja, det har varit en lång process. Det har varit väldigt nogsamt. Jonas Olofsson har varit otroligt tålmodig och hjälpsam och hjälpt till att styra upp arrangemangen och fått det så intrikat och krångligt som jag ju vill att det ska vara. Krångligt? Ja, men man måste ju ha någon slags USP i det här. Jag har kanske inte... Jag täcker inte 4 oktaver med min röst. Jag kan inte waila och har inte en jävligt härlig... Så vilken är din USP? Det är texterna. Unique selling point, ja, det är säga, att det texterna betyder också. Och förpackningen på att det ska vara en skärva i det som är lite speciell. Så vi har sysslat mycket med ljudet och soundet och arren. Och så är texterna är ju A och O och lite till. Och texterna är ju jättespännande. Jag roade med att sitta faktiskt och läsa dem också. Jag berättade för dig här förut i pausen att det var en text som jag verkligen kände. Wow, det här tror jag. Alla känner igen den här personen som du skriver om. Den heter Mejlet till... PJ. Just det, som handlar om... Min kompis PJ. Det är som en liten liksom, parafras till brevet från Lillan, fast nu är det tvärtom. Det är min kompis PJ som släppte allt och stack till... Sydostasien och gick ombord på en dykbåt och där är han kvar sedan dess. Det är mer än 20 år sedan nu. Mm. Och ibland så mejlar han hem och då handlar det om valhajar och om mantor han har sett och om livet på båten och att det är härligt men att ryssar kräver mycket service men man får bra med dricks. Och så skrev jag. Det är vackert och vemodigt på något sätt. Ja, och det vemodet tycker jag går som en röd tråd. Ja. Varför inte kring allt, men väldigt mycket av det du skriver. Ja, jo, det är det. Det är vemodigt och ganska sentimentalt. Det är väl jag det, helt enkelt. Hade du också någon gång känt att du ville släppa allt och bli dykinstruktör? Ja, jag tror att jag... Det är väl därför jag... Och du också. Vi vill alla fascinera av det där parallella livet. Någon gång har man tänkt, nu skiter jag allt, nu säljer jag rubbet och drar. Och han gjorde det. Och så är det spännande att hälsa på honom och jämföra. Är det här, hade det här varit jag? Vad hade hänt då? Hur hade det varit? Men är det inte lite delvis så du gör nu också? För jag menar, det är ju så att de allra flesta känner igen dig från tv-rutan, olika tv-program och Mitt i naturen, Allsång på Skansan. Ja. Du vet allt detta. Ja. Så är det ju. Men så håller du på med det här också. Ja. Det har varit... Som du egentligen inte måste göra. Ja, det är ett måste. Det har funnits hela tiden, men det har också varit så viktigt och det är så privat, det är inte, personligt är det. Mm. Så att det är klart att det är en annan risktagande att bli bedömd och liksom utsätta sig för... Man har verkligen försökt göra så fint jag någonsin kan och så är det klart att man blir känslig då. Så att så tillvida, men jag måste ändå göra det. Och sen är det väl, som du antyder, en liksom konstig... Jag är mycket mer bekant för det jag gjort på tv. Jag kan ju inte konkurrera med liksom de musklerna. Och då har det väl hänt ofta förr att folk säger att det är ingen aning att du sysslar på det här, med det här. Och så blir de överraskade. Men nu, inte minst sen det här skivsläppet, så har det, tycker jag att det har ändrat sig. Och att nu får jag mycket erkännande och folk blir berörda och säger fina saker. Och du hade ju lyssnat på låtarna. Det hade ju inte hänt för något år sedan. Liksom, nu sitter vi här och pratar om det ändå. Ja, det är ju spännande. Men du vet, förr när de här telefonkatalogerna kom, då kunde du ha ditt namn och sen titel. Ja, nej, jag vet inte. Vilken titel har du velat ha då? Nej, jag har velat ha. Ja, har du satt musiker eller programledare? Ja, men jag tror att från början så hade jag någon så här idé om att vara mångsysslare. Och det kan man väl säga att jag liksom levt upp till. Så då får vi bli något sånt då. Allkonstnär låter väl bättre. Fan, det funkar ju inte. Det är för pretentiöst. Enkla svaret så jag hade haft hemligt nummer så Men du, hur har det, den tid vi lever i nu? Ja. Hur har den påverkat det sätt du vill uttrycka det på med din musik, dela med dig med andra, spela live? Det finns några låtar på skivan som omedvetet liksom har med det att göra. En som heter Stäva på
som jag tycker på något lustigt är det inte, men det passar in så väl. Och en annan som så önskar att det var du. Så om längtan, om avstånd och sådär. Så att liksom, det vore roligt att få komma ut och spela de här låtarna nu, för de passar i tiden på något sätt. Men sen är jag väl påverkad som alla andra. Under en period i våras så var det soprent. Alla jobb var borta. Alltså jag är ju frilansare, så att jag har ingen anställning. Så när allt för Sverige ströks så var ju det förstås illa. Men sen försvann ju alla spelningar som vi skulle gjort. Och var ute och marknadsföra skivan och få lite sprutt på den. Nu tycker jag det har gått väldigt bra ändå. Så. Och sen har jag haft lite tur, tycker jag. Mitt i naturen slog om jättesnabbt. Från att vi skulle åka polcirkeln runt, att vi gör ett program om klimatförändringar i Sverige. Så det var väldigt, väldigt raskt marscherat. Och sen hade jag turen att få en podd som jag inte kunnat sagt ja till. Men nu har jag en podd som heter Svenska folkets historia som finns på Spotify. Så jag tycker väl att jag har haft tur i det här ändå. Och den har rullat på bra också, den podden. Ja, det är trea i poddtoppen. Så. Ja, den där titeln mångsysslare är inte så dum. Nej, det, som du märker. Nej. Och jag tycker det är väldigt roligt. Jag får liksom, jag är jätteintresserad av historia, så att det är vilken tur. Och radio är utbildad för, och nu får jag sitta här och spela. Så att... Och i din historia har vi då de här stora programledaruppdragen. Ja. Allsång på Skansen till exempel kommer ju alltid att följa dig eftersom du ledde dig i flera år. Jag har gjort flest program av alla, fick jag reda på häromsisten. Fler än Bosse Larsson? Ja, för att han gjorde något varje år, men vi gjorde fler. Och vi gjorde fler per år än Lasse och så vidare. Så att, kolla vilken cool bild. Serru! Där var det. Det här var det en gång till. Ingen Allsång utan Anders visade sig vara. Och så understår det Måns. Profetiskt. Hur trygg kände du dig att stå där? För att vara programledare, det är ju verkligen att... någonstans hoppa fallskärm. Men det är det ju även om du ska spela din egen musik. Det är läskigare med egen musik. Det är, som jag sa, av alla de skälen. Jag var nog trygg. Det där gjorde jag till en grej med mig och publiken, att vi var på samma lag. Så jag hade väldigt stor glädje av stämningen där uppe och publiken och känslan av att vi liksom övade en hel dag för att vi tillsammans skulle göra en direktsändning. Så tyckte jag nog att jag fick det till att kännas. När spelar du dig själv nästa gång då? På Allsång? Ja. Jag var där i fjol. Du var? Ja. Jag var väldigt glad. Jag hade någon idé, det kanske är krångligt för honom, kanske inte, men jag fick spela där i fjol. Så det var jag väldigt, väldigt glad för. Sen får hoppas att jag får komma tillbaka någon gång. Du, vad händer framöver? Ja, jättebra fråga. Ja, jag kände att jag var nöjd med i dessa den. Tider. Vad händer framöver? Jag hade i min naivitet trott att det ska väl ordna sig till hösten. Nu verkar det inte göra det. Men då är det ju så att jag och Jonas är ju en väldigt, väldigt liten kombo. Vi har en föreställning som heter Expedition Livet. Vi har absolut spelat för väldigt få människor förr. Så jag pratade med min bokare igår och sa att nu letar vi reda finkammar vid landet efter alla intima små ställen som är perfekt för 48 personer, så är det två platser kvar till mig och Jonas. En lägereld, en jordglob och vips kan vi köra föreställningen Expedition Livet. Mm. Som handlar om det. Det handlar om en 3,5 miljoner år gammal mänsklig gåta. Det finns steg på savannen i Afrika efter de första upprättgående människorna. En han och en hon. Plötsligt har hon stannat, vänt sig om. Och jag har alltid undrat vad som hände där. Det är lite som hela ditt album gör den här. Ja, men skivan, det är ju tänkt som en liten bok, så här, coffee table bok i miniatyr. Sen är det ju lite häftigt ändå. Det är trist att det är så få då som man kan bjuda in. Men det är ju ganska häftigt för de som sitter där ändå. Ja. Alltså, till och med Carola har gjort som en liten turné nästan. Till och med Carola, du ser. Med 50 personer i publiken. Det, alltså, jättedyra biljetter. Det tror jag inte vi kanske kör på. Men det blir trevligt, det blir mysigt. Och det blir väldigt bra. Ja. Så att jag hoppas att få snurr på 48. Tack snälla för att du kom hit. Tack för att jag fick komma och prata så mycket. Ja, och med de här vackra, vemodiga texterna. För det är det som jag får med mig från det här. Det här vemodet, det var väldigt fint. Ja, tack. Nu ska vi prata